inte trodde ni att det skulle vara så här enkelt att vara med i Dessertmästarna. Nya Dessertmästare mot gamla favoriter. Jag såg inte motståndaren när jag kom in, jag såg bara pokalen. Hon är ju rockstar. Ja. Ni ska akta er för den här tungan. Den är smaksäker. Kom igen, sista rycket! Jag ser bara 14, var inte utmaningen 15 stycken. Wow, vad händer? Ny säsong av Dessertmästarna, onsdag 14 februari på Kanal 5. De är äntligen tillbaka. Mamma, ja? Sitter liksom pedalerna där de ska? Bianca har flyttat hemifrån nu. Allt ska vara klint, rent, fräscht. Kanske är hon mer lik mig än vad hon tror. Lite sopper. Nej, det var äckligt. Här är min pappersförsamling. Wahlgrens värld. Ny säsong torsdag 15 februari på Kanal 5. Vilka jävla känslor. 8 förväntansfulla deltagare med en gemensam dröm. Resan startar nu. De måste övervinna motgång. Ja då, jag tänker att jag måste få ihop det. Ge allt. Kom igen, sista rycket. För att bli hela Sveriges dessertmästare. Din dessert idag är ju fantastisk. Ja! Ny säsong onsdag 14 februari på Kanal 5.